nu står jag i ett bubbelhav här av bubblor som kommer här. Välkomna till fredagsfestivalen allesammans. Jag är glad att ni är här på den här avslutningen. Det är fredag och det är slutat skolan helt enkelt. Så nu följer 2 månader av skönt sommarlov. Och vi ska ju bland annat åka till Skottland, så lite får jag göra i år. Ja, idag så har jag så var vi ju i klassrummet först och hade fika och vi hade musikquiz och lite så här. De höll upp papper så skulle alla lagen ställa sig upp och sjunga refrängen, så var det. Och sen så hade vi tårta och lite bullar. Sen så gick vi ner till kyrkan och hade lite lyssnat på kören där, och vi hörde många fina låtar och så. Och sen så gick jag och några i klassen och några från B11, de ettorna. Vi var på stan i några timmar faktiskt. Det är nya kompisar skaffar man en sån här dag. Så vi var och åt på Kina restaurang. Och sen så gick vi i många affärer, ska jag säga. Vi var och på McDonalds och de köpte lite läsk. Och sen så var jag inne i Tegnérgallerian. Och ja, överallt, herregud, det går att vara helt enkelt. Så nu har jag också varit ute och joggat lite. Mina ben börjar bli bättre efter brännbollen. Och då fick jag ju lite träningsverk av det. Så mycket som vi sprang. Nej, men så att det är okej igen. Och om någon timme så kommer gumman hit och vi ska vara hela helgen här och vi ska se fotboll ikväll. Det är Sverige, Frankrike tror jag det är. Så det ska vi såklart titta på. Och vi får se vad det blir för mysigt. Ja, nu tänker jag ju bara så här, det är ett år kvar och sen har man ingen mer skola liksom. Vad ska man ta vägen då? Det blir tomt, det blir ett kapitel ditåt och ett nytt nyskriven sida där det inte står något på. Så känner jag. Men det är ett år kvar i det trygga på den här sidan innan man ska dit. Men som sagt, sommarlov allesammans, sommarlov halleluja som man sa på lågstadiet. Och med detta så avslutar jag min fredagsspecial nu och den kommer fortsätta hela sommarlovet. Och jag berättar allt som jag hittar på om dagarna och speciella saker. Så hoppas jag ju att ni alla andra också får ett bra sommarlov såklart. Vi ska också ta och titta lite på de här bilderna. Vad är felet? Här under mig, inte på marken under jorden utan under det här inlägget, så kommer förra fredagens vad är fel och svaret på det. Sen så under det så kommer det att komma 2 nya bilder. En något fel på och en originalet. Ja, så att skriv en kommentar. Kommentarerna hittar ni på inlägget. Precis över det lite. Så kommentera och säg vad som är ändrat eller fel. Och vi kommer snart att starta ett nytt program. Kanske jag sagt någon gång. Ja, det vet jag inte. Och vi har redan börjat med det, G och jag. Och där ska det bli en liten tävling, tror vi ungefär. Och hoppas vi att ni är med på det också. Men bara ni får det så bra. Så har jag det så bra. Hela sommarlovet. Och så kan ni titta in här när ni vill och se mer fredagsspecialer hela sommarlovet. Adjö allesammans. Och nu ska jag spruta lite bubblor själv. Kommer det då? Nu så.